Till 500 kronor. Okej, jag ska ta honom. Grabben, jag är brunt till 500 kronor. Jag må ha lapper, lapper. 500 kronor i lapper, 500 kronor i lapper. Jag kan komma göras med det. Det står en halv liter extra. Vad fan det heter på Alltså det får man. Kommer in 4 sån här svart hömmel bara. Lappar. Så är det dock en 500 kronor kommer det som påse och rem och påse utan. Du har faktiskt knille. Så kör han bara vidare. Stopp i snart 5 meter får han stå i 2 andra. Ta bara fram gitarren. Lappar, jag tränger lappar. Betalar du på min dag. Han slår där tryn just i korsan. Går det? Du vet du va? Jag har lapper, jag betalar. Jag var pick.